Vem är det från pressen som vill prata med oss? Tisdagens maskrock på E4 berörde djupt. En nästan overklig känsla när man kravlar sig upp för vägslänten mot olycksplatsen. Runt 100 fordon inblandade. 3 döda. Alltså det som jag sa tidigare på presskonferensen, att du ser, alltså det var sikt på 10-15 meter. Själv körde jag kanske 40 kilometer, du såg inte mer. Ja, det var ett inferno. Alltså det som jag sa tidigare, att det var ingen statisk olycka, utan det smällde runt om oss hela tiden. Såg lastbilar och var, alltså, även mina kollegor liksom kom själv i skada. Alltså. Så det var egentligen att ställa sig på en säker plats så vi kunde röra oss. Det var, jag har aldrig upplevt något liknande, så är det. Vad gjorde vi sen först? Alltså det hela vägen, alltså vi kom inte fram, för hela vägen var ju helt avstängd med lastbilar, så det gick inte att komma över på andra sidan och titta något ut. Alltså det, men vi försökte klättra igenom bilarna och försökte titta och hitta som har satt fastklämda, så vi kunde säkra de skadade så gott vi kunde i alla fall. Hur tänker man i sånt läge när man kommer till sån här olycka? Ja, alltså det är ju ett extrem situation. Alltså normalt som man kommer fram så är ju olyckan och man ser den. Det är, vid det här tillfället så fortsätter den. Jag ser ju bilar som blir påkörda, ambulanser som blir påkörda med stora lastbilar. Folk som skriker liksom och åker fram och tillbaka hela tiden. Alltså det är obeskrivligt att se det här när man står och tittar på det. Men jag tyckte vi var ändå så sansade så vi kom liksom igång rätt så snabbt när de började besäkra på platserna. Och säkra upp de skadade så fort som möjligt.